Vi håller på med förberedelserna inför måndag. Skruvar upp våra nya cykelhållare som vi skruvar upp på varannan stol. Vilket innebär att vi kommer fördubbla kapaciteten på liften mot föregående år. Så att vi kör de sista nu och allt är redo på måndag. Så varmt välkomna och cykla oss.